Okej, då kör vi, Melle. So if you need to girl, when I see you at school, you look so hot. Your long brown hair and wonderful face. You look so nice. Alla har vi väl drömmar som vi gärna skulle vilja förverkliga. Det har även 17-årige Melvin Höglund från Köping. Hans passion är musiken och drömmen är att både kunna utöva och leva av sin stora passion. Tidigare år skrev Melle låten Your Love Is Making Me Blind tillsammans med sin elgitarrlärare och musikpedagogen Joel Svensson på Kulturskolan. Och den 31 juli fanns låten tillgänglig på bland annat Spotify. Nu är en andra singel på gång inom kort. Jag satt hemma och spelade, sen så hörde jag att satt hemma och spelade, sen så hittade jag någonting och jag tänkte det här lät bra. Och sen när vi hade videochatt hemma när vi hade distansundervisning, då spelade jag upp det för Joel och han sa det här måste vi göra en. Vi kan väl ses någon gång så kan vi försöka göra en låt utav det här. Och så spelade jag upp för honom när vi väl sågs. Och sen så gjorde vi en låt och sen så har det blivit mer och mer att vi har fortsatt det. Melvin, han går ju på musikprofilen på Ulvi där då. Och han sjunger och spelar gitarr. Men sen så var det ju en gång när... under corona nu och det var digital undervisning så hade vi musikteori och då sa han: Joel, du ska ha ett riff jag skrivit. Och så drog han av ett riff som, ja, det var ju liksom grunden till den här nya låten Your Love Is Making Me Blind. Och då sa jag direkt med Melvin: kom ihåg det där nu så kan vi se snart så försöker vi göra någonting av det. Och då sågs vi nog, om det var veckan efter då, och började skriva på låten då. Och vid månadsskiftet juli-augusti publicerades alltså låten på musikplattformen Spotify. Jag tyckte att det kändes helt underbart. Dagarna innan så gick jag runt och längtade till att den skulle släppas på Spotify. Och reaktionen har varit positiva. Folk som har hört den har sagt att den har varit bra. Så det har varit positiv kritik. Några direkta förebilder eller favoritband har han inte. Men förkärlek till hårdrocken finns där. Jag lyssnar på allt möjligt. Men vad heter det? När jag väl skriver så vill jag ta en hel del från Poison. Jag har ju gillat hårdrock sedan jag var liten. Sen jag var liksom 11-12 år. Första gången jag såg AC/DC på ZTV. Och då, Melvin, han kom ju med låtar nu. Ja, men har du hört den här Bad Medicine med Bon Jovi, Joel? Ja, det kan du skriva upp att jag har gjort. Så då har han ju liksom upptäckt sånt som jag gillar sedan tidigare. Och så kan han, ja men vore det inte coolt om vi gjorde en låt som lät lite som den? Så nu har vi ju den här nya låten Ghost Rider på gång. Som kanske är lite mer, ja, vad kan man säga att det är? Som en blandning av... Billy Idol och Poison. Den är mer en hårdrockslåt som handlar om att jag sitter i en snabb bil och cruisar runt. Och just samarbetet med Joel är mycket uppskattat. Jag tycker att det känns skitkul. Vi kommer bra överens. Vi lyssnar på varandras förslag
och ser till att det allmänt funkar. Och låten Ghost Rider finns snart även den på Spotify. Jag tror den kan komma nästa månad. Så, Melvin har ju en Facebook-page och så har han... Han finns ju på Spotify och sånt där, så det är bara att följa Melle Official. Och så har vi en annan låt som är lite Bon Jovi-stuk med, som vi började skriva på igår. Och även om karriären knappt börjat har Melle betydligt större mål och drömmar med sin musik för framtiden. Jag vill ju att det ska gå bra för mig och att jag kommer så långt som möjligt med det. Och sen att jag någon gång i framtiden får stå på stora scener, stora arenor och liksom sjunga för miljontals människor.